Idag ska vi prata om machokultur och det kan handla om såna här situationer. Men alltså, är allt okej eller? Men alltså, till om du börjar snacka nu. Är du seriös? Ja, men alltså om du skulle må så här lite dåligt eller det kan ju vara lite jobbigt när man är utslut liksom. Ey Malik, kom igen och så skärp dig. Du är fan snygg. Speciellt när du är arg. Hörde inte vad hon sa? Vad fan är du? Hon sa flytta på dig. Chilla. Hör du dåligt eller? Leon, det räcker. Ja, nu kommer tjejen in också. Vad sa du? Leon, det räcker. Jag var på toa nu. När man snackar om machokultur så menar man alltså att man pratar om normer. Typ osynliga regler för hur man förväntar sig att killar ska vara. Och det kan ju vara sjukt jobbigt att försöka passa in i en sån slags mall. För det är ju inte självklart att normer alltid är bra. Det bästa skulle ju vara ifall alla, även killar och tjejer, skulle kunna känna att man kan vara som man är. Vill man till exempel gråta eller visa känslor så kan man göra det. Men hur ska det gå till med all press och alla förväntningar som finns på oss? Machokultur för mig. Ja, jag skulle väl säga att machokultur, alltså det handlar ju mycket om att vara cool. Det tror jag att det är nästan det handlar om. Eller i alla fall det jag tänker om att liksom det vad andra tycker är coolt och vad andra killar tycker är coolt. Därför ska man, tycker man då att man ska agera för att man ska vara cool. Man ska liksom passa in. Tips 1. Machokultur kan handla om till exempel att killar inte får gråta. Ibland kan man lära sig det här redan när man är liten. Man kanske ramlar och hör att man måste vara stark fast att man egentligen bara vill gråta. Att hålla tillbaka gråt kan leda till att det känns mycket tyngre än vad det faktiskt är. Till slut kanske man bara exploderar för att man har försökt hålla allting inne. Det är alltid okej att gråta. Jag tycker att det är helt okej att gråta. Att gråta är en naturlig sak. Alla har gråtit. Jag har gråtit. Du har gråtit. Och ni också förmodligen. Så att det är helt normalt att gråta. Det är bara en mänsklig grej som alla har gjort. Och alltid har gjort. Tips nummer dos. En del av machokulturen kan handla om aggressivitet och våld. Att som kille kanske till och med lär sig att man ska kunna använda sig av våld eller något sånt när man blir arg. Det kan handla om att man får lära sig att man ska försvara andra i sin närhet, ofta tjejer. Som man till exempel kan se i Strula när Leon puttar ner den andra killen i poolen. Vad är du på jävla idiot? Bra Leon! Våld är aldrig okej och också olagligt. Om du känner dig aggressiv när du blir sur, ta det lugnt, räkna till 10 och sen försöka gå därifrån. På så sätt kan du också bearbeta och försöka hantera det på ett väldigt bra sätt när du också är nervarvad och lugn och sansad. Om du har det här problemet så kan du prata med någon för att lära dig att hantera dina känslor. Jag har haft väldigt stora problem med att bli arg. Det har jag haft hela mitt liv egentligen och är väldigt dålig förlorare. Och jag har lärt mig att när jag väl är så där arg, då är det bara att försöka bara släppa allting och bara försöka lugna ner sig. Bara vara helt själv eller det som är, man ska i alla fall det sättet som är bäst för dig för att lugna ner dig. Och sen prata om det efter. För att om du börjar prata om det liksom direkt, då är det väldigt lätt att du blir ännu argare. Så det är ett tips från mig i alla fall. Tips 3. Om du vågar visa dina känslor och gråta, var väldigt stolt över det. För det är inte många som faktiskt vågar och tänker att man ska spela cool. På så sätt kan du inspirera andra att faktiskt märka att det är okej att gråta. Eller att visa känslor. Jag har alltid varit sådär att när jag blir arg, då börjar jag gråta. Men inte för att jag... Det kommer bara tårar. Och det är inte alltid för att jag är ledsen. Men det är bara... Jag blir så här. Jag blir alltid det när jag blir jättearg. Och det har jag liksom alltid, så jag har alltid gråtit, eller man ska säga, när jag har blivit arg. Så det är aldrig något som jag, och jag tycker absolut att det är okej. Tips 4. Om du är kille, prata gärna öppet om machokulturen eller normer som finns. Om vi killar pratar öppet om det så kan vi lättare skapa en förändring. Om man ser en typ av machokultur omkring sig
När man ser att man kanske är dum mot någon annan eller att man är oschysst eller någonting, då har man själv en lite rätt att kanske liksom, man behöver inte lägga sig i så att man själv börjar bråka liksom, eller slåss eller i på någon eller trycker ner någon eller något sådär. Utan då har man också lite så att man kanske måste hjälpa den här personen. Man kan säga sluta, så kan man gå och hämta en vuxen som kanske kan lösa det här liksom smidigt. Våga vägra matchkulturen.